Det gör ni flera gånger. Ja, det är bra. Det är långsamt. Jag vill ju... Jag sätter att vi kör. Ja, ni kör. Jag sätter att vi kör höger. Fiska med det. Ibland kan det fan vara bra. Du måste få... Du kan liksom fota till honom så kommer inte annan. Fan, det hade jag ju väldigt mycket. Det är ju samma sak. Det här och sen kommer jag. Får liksom få reaktionerna. Så att det blir som en överraskning moment och sånt. Nu kommer han nu och chockar. Nej, det är inte alls dåligt. Du kommer in, du måste böja lite på benet. Ja, jag känner det. Det är jättebra. Vad man säger. Jag tror jag klockar. Så får man ha en bit på fintan så så börjar man så då blir det. Men du har en räknat. Alla vet att vi kör det här. Nu gör vi också. Så precis. Då vill jag Där, det är på fort. Liksom på det jag tror att vad du ska göra. Att det ska vara någonting dit. För då kommer ju en god som du går in. Man liksom kan de nu är så känsliga. Det är jävligt känt av. Ja, visst. Det är så jag som tar en halv minut innan vad det här skulle göra. Jag tycker du är ganska sagt. Du är en materialen. Det är sant att det ska vara det.